Femte föreläsningen om räknat rätt. Nyckelorden handlar om klassar, basklass, helklass, base, överskuggning, virtuella metoder. Sen någonting helt nytt, misstänker abstrakta klasser, abstrakta metoder också, någonting som heter interface. Och jag står här och inte har något bildspel eller någonting sånt där, så därför är det tre punkter där vid föreläsningsmaterial och exempel finns däremot. Och det som jag kommer koda här idag, det kommer så småningom i alla fall, om vi fortsätter även nästa vecka istället för peer inspection då, på det här exemplet som jag kommer köra, så hittar ni all kod i Second Zoo. Och vad ska vi börja med då? Oh, vi ska börja med det här, ett tomt projekt helt och hållet. Jag kör det här Visual Studio 2017 är det väl fortfarande som jag kör här. Eftersom jag vill kunna hålla på och rita lite klassdiagram och sådana här saker, så kommer jag göra det. Men det är alltså inte för liksom själva kodskrivandets skull, utan det har enbart att göra med klassdiagramsdelen. Det går lika bra att sitta Visual Studio Code och koda de här delarna som jag kommer att koda. Men det finns, jag har inte hittat något bra klassdiagram tillägg till Visual Studio Code, så är det någon som råkar trilla över något sånt, hör gärna av till mig. Eller varför inte lägga ut det i kursens Slack-kanal så alla kan ta del av det. Men vi kan ju inte börja skriva kod här innan vi vet vad problemet kommer att handla om, va? Annat än att det kommer vara någon form av djurpark, som hela historien heter The Zoo, som ni ser där om inte annat. Så, vi ska väl se här då. Först måste vi göra någon form av objektorienterad analys och kanske lite design till och med, va? Innan vi ramlar in på programmeringen som egentligen den här kursen behandlar. Men här har vi vår början till vår zoo. Så det är bara frågan om hur ska vi angripa det här då? För tanken är ju att vi ska skriva lite programkod som ska symbolisera de här djuren på något lämpligt sätt. Och vi ska få till det här med arv, vi ska få till det här med överskuggning och virtuella metoder, abstrakta klasser och abstrakta metoder i en förlängning också. Med utgångspunkt ifrån det här då. Och hur fortsätter vi härifrån då? Och det vi behöver göra här, precis som när vi introducerade det här med klasser och objekt och lite sånt här, då visade ni en massa fordon och det var verktyg och det var figurer, va? Men då börjar vi med att kategorisera det här. Okej, det är väl en bra start, vi ska kategorisera det här. Hur kan vi dela in de här i olika grupper på något sätt, olika kategorier? Sen har vi väl bestämt oss för de där sakerna, då kan man ju börja fundera på vilka operationer finns det? Vilka attribut finns det? Attribut var ju det som beskrev någonting, och operationer var vad någonting kunde göra. Till exempel, va? Men om man nu har de här 1, 2, 3, 4, 5, 6 djuren här nu då. Hur skulle vi kunna dela in de här? Fundera i 10 sekunder höll jag på att säga, men okej, 15 kan ni väl få då. Har ni några idéer så skriv ut eller skrik ut det. Flodhästen, tigen och lejonet skulle vara för sig själva på något sätt. Och hund och katt ska vara för sig själv. Och så vargen ska vara själv. Okej. Okay. Det här börjar likna 5 myror och fler än 4 elefanter. fel. Nej, men vadå? Det är ett sätt att se på det, eller hur? Mm. Har vi några andra idéer? Så då? Eller? Tamdjur och vilddjur fick vi på slag här. Så där, nu börjar det likna någonting här, ja. Kattdjur, sa vi.
Och så sa du hunddjur, va? Ja. Den är lite speciell. Ja, minst sagt. Den är lite speciell. Man brukar prata om ordningar, har jag för mig. När det gäller såna här saker. Vilken ordning man tillhör. Liksom hunddjur, kattdjur och så. Vet jag inte vad flodhästen tillhör. Men för ett par tre år sedan så var det någon. För jag har kört det här, de här figurerna några år nu. Flodhästen tillhörde någonting som jag inte kommer ihåg nu. Men det, vi har bara den, så den får vara för sig själv. Men vadå, det här är ett sätt såklart att dela in det, va? Så lejon, tiger och katt, det betraktas som kattdjur då. Hunddjuren, det är en hund och en varg då. Flodhästen har vi ingen aning om för någonting. Men vad är det som är gemensamt mellan kattdjur, hunddjur och flodhäst då? Däggdjur allihopa. Förlåt? De är däggdjur allihopa. Okej, det är ju också ett sätt att kategorisera det här. Det stryker vi, för vi har ingenting annat än däggdjur här. Men det är riktigt. Annat än att de är, vadå? Däggdjur. Jag vet inte så mycket annat som är bara djur. Nu gör vi det lite enklare för oss. Okej, däggdjur, fyrbenta, ja, vad det nu kan vara för någon pälsdjur. Ja, jag vet inte fan som någon flodhäst har någon päls. Det är väl fjunigt mest kanske. Jag har inte varit i närheten av någon som tur är. Men alla kan vi säga att de är djur i alla fall, va? Ja, då kan vi säga att då finns det ju någon form av relation mellan de här på något sätt. Att lejon är ett kattdjur och kattdjur är ett djur. Hunden är ett hunddjur och hunddjur är ett djur. Och flodhästen har vi ingen koll på är djur. Säger vi bara. Okej. Det jag tänkte vi ska göra här nu då. Kan vi fokusera på djur här nu då. Och så ska vi titta på lite attribut som rör djur och operationer som rör djur. Så vi tittar inte liksom på hunden eller katten eller flodhästen och enskilt för sig, utan vi tittar på djur i största allmänhet, har jag tänkt mig här. Kan vi säga någonting om något generellt angående djur, om vi bara tar något generellt allmänt attribut som är gemensamt för djur? Antal ben. Jag bara skriver upp här nu. Då kan man ju stava rätt också. Ja, mer då. Man kanske blir hungrig ibland. Då ramlar vi in på operationer, va? Ja. Men vi tar det där taget. Vi skriver det lite längre ner här bara. Äter. Ordet är fritt beträffande operationer och attribut. Ett exempel på attribut är ju antal ben och operation äter. Jo, är ju. Har vi nog med förslag? Är det det som man kan säga gemensamt mellan djur? Ålder skriver jag där. Alla djur har väl någon form av ålder, va? Annars skulle de inte vara levande och vi skulle inte betrakta dem som djur. Men någon form av ålder har de väl, oavsett vad det är för någon typ av djur överhuvudtaget, va? Man kan säkert påstå att alla djur på det ena eller andra sättet äter. Även om det kanske ser väldigt annorlunda ut för olika typer av djur. Så definitivt äter de. Visst är det så?
vi ska, ja, jag skriver beteckning istället. Eller försöker i alla fall. Sover jag väl de flesta, va? Och vila, ja, hjärnan eller nervceller eller vad det nu kan vara för någonting. För oljud kallar jag väl det här då. På något sätt så kan väl djur åstadkomma ljud, oavsett om det är via strupen eller om det är liksom vad det nu kan vara för någonting. Men ljud säger vi att alla kan föra. Jag menar, på det ena eller andra sättet. Ni har väl alla hört en myra gå omkring. Om man har jävligt skarp hörsel skulle man säkert kunna höra det. Det är jag fullständigt övertygad om. Om man kan kategorisera det som oljud, det är en annan sak. Men vi tar det där i alla fall. Och sen så rör de ju på sig eller strövar omkring sig, vill jag lova. Stryker jag den där. Och så stryker jag den där. För nu passar det jättebra in. Exemplet som finns publicerat som heter Second Zoo nämligen. Så vi kör på de här grejerna istället. Så det vi ska ta och göra här nu då, det är ju alltså att skapa någon typ av klass då. Som innehåller de här attributen och de här operationerna. Och lejonet har ju en ålder och tigern har ju en ålder och katten har ju en ålder och hunden har en ålder och vargen har en ålder och flodhästen har ju en ålder också, eller hur? Ska jag då skapa 1, 2, 3, 4, 5, 6 klasser och stoppa in ålder i respektive klass? Eller hur ska jag göra det här egentligen? Det här kommer inte stämma riktigt, det som jag ritar här nu med angående symbolerna, utan jag får bara symbolisera det. Ah, vad fasen jag skulle ta och rita, tänkte jag. Måste jag... Så är det när man har kört det här ritprogrammet tidigare. Haha, vad fasen... Rita en sån. Lysande. Lejonet, det är ju ett kattdjur, va? Lejonet får ärva från kattdjur. Det är det som den här pilen symboliserar. Den är inte riktigt rätt ritad alltså, för då skulle det vara en pilspets som inte var ifylld här, men vi tar det så här i alla fall, va? Och sen så är det väl likadant med att kan jag inte rita ihop de två där. Du vill inte klicka på den linjen för den är förvald. Gör det fel ordning eller? Jag tror du kan dra från pilarna. Du får ju fyra kattdjur när du hoppar över. Ja, kattdjur, ja, men nu är det på textrutan där, så då. Och kattdjuret är ju ett djur, va? Vi ska inte ha connection line, vi ska bara ha vanliga jäkla pilar. Så, och tigern är ju ett kattdjur och vi sa ju att katten var ett kattdjur. Hunddjuren, ja, det är ju ett djur det också. Och hunden är ju ett hunddjur. Och vargen är ett hunddjur och
min risiga förmåga i biologi visar sig, så jag vet inte vad flodhästen tillhör för någon grupp egentligen, men det får vara ett djur då, va? Ni hänger med på saker och ting här så långt, va? Och allting som jag knyter till djur här beträffande ålder och vilka operationer vi har kommit fram till att ett djur kan göra. Allting där, det knyter vi till ett djur, och sen så gäller det även för lejonet och tigern och katten och hunden och vargen och flodhästen. Eftersom alla är djur, va? Och då räcker med att jag gör det där på ett enda ställe. Jag knyter det till djur, så jag slipper liksom att ha en ålder som är knuten till varje djur som finns här. För det är ju, då måste jag göra det här lika många gånger som det finns djur, va? Eller hur? Då är det bättre för att jag kan samla det här och generalisera det här då. Och lyfta upp de här sakerna som är gemensamma för alla djur i en gemensam basklass. Djur i det här fallet. Så det här var ju inget bra sätt att göra det på. Utan vi kör med vårt djur här och ålder. Och så ska de ju äta och sover och för oljud och ströva omkring. Så tanken är här nu då, när vi är färdiga med det här, så kommer jag ha en klass som representerar djur, och så skriver jag det här på engelska så det blir animal. Kattdjur ska ju vara också en klass då. Och sen så ska vi ha en klass som heter lion, tiger, också cat och dog, wolf, och jag vet inte hur man stavar det, hippopotamus, så jag kommer att kalla klassen hippo istället, va? För det är väl ungefär så som man benämner det lite slarvigt, i alla fall en flodhäst på engelska. Hänger ni med i stora drag vad som blir syftet här nu då? Så ska vi ta och reda ut lite beträffande override, virtual, abstract och vad det nu kan vara för några saker som vi kan springa på här. Så det som jag tänkte jag skulle börja med, det är just ge mig på de där tre sakerna som jag markerat där, ålder, djur och sen så operationerna där, va. Så vi skrider väl till verket då. Då ska vi ta och lägga till en klass. Animal. Okej, då har vi vår klass Animal, och jag hoppas det är tillräckligt stor text för att ni ska kunna läsa det här. Ja. Nu kommer inte jag hålla på med massa inkapsling och sådana här grejer, för det är inte det som är fokus här, va? Utan jag kommer bara lägga ett gäng publika medlemmar här. Jag har redan diskuterat lite runt omkring där inkapsling. Jag ska bara fokusera här egentligen på arv och de olika mekanismerna som finns inblandade här. Så, vi ska ha en ska hålla ordning på åldern då, och då kan man ju fundera på, ska jag skriva in åldern här liksom, eller ska jag tala om vilket födelsedatum det är? Det är väl enklast med att hantera det som födelsedatum, så birth date. I form av en autoimplementerad egenskap, som det heter, i och med att jag skriver den på det här viset. Och det som jag gjorde här nu då, det var väl att fixa till det här med åldern, va? Och djur där, det blev ju animal, så det är ju klassen i sig, och så har jag kvar då äter och sover för odjur och strövar omkring. Samtliga här ska ju vara publika. De ska ju inte returnera någonting. Och vi skickar inte med några argument in. Och eftersom vet jag inte alls vad det här ska göra, så därför så slänger vi dit
och gör som så att jag talar om att okej, jag vet att jag ska ha den här medlemmen, den här metoden, men jag vet inte riktigt vad den ska innehålla än så länge, men jag vill ha den på plats i alla fall. Och sen så talar jag om för kompilatorn att jag inte är färdig med det här i och med att jag väljer att kasta här ett undantag som heter Not Implemented Exception. Det här innebär då att istället för att jag lämnar den tom, så då kan jag glömma bort att implementera den. Men här kommer jag garanterat inte glömma bort det, för nu kompilerar inte koden om det är som, eller koden kompilerar, men den kommer inte kunna exekvera om jag använder mig av den här medlemmen på något sätt. Det vill säga att jag anropar metoden eat. Och vi ska ju ha några metoder till, va? Make noise. Man stavar noise så. Shit, då gjorde vi fel i melodikrysset, hustrun och jag. Jag kommer ihåg fel. Det var några, en svensk grupp som stavade det där med C nämligen. Jag undrar om det inte blev med S i melodikrysset här i helgen. Men det är ju en helt annan historia. Så är det när man är över 50 och lyssnar melodikryss och klarar av det. Med lite hjälp av döttrarna ibland. Mm, så kan det vara. Men där har vi samtliga medlemmar i alla fall. Vi har ett attribut i form av autoimplementerade egenskapen birth date, och sen så har vi fyra operationer i form av metoderna eat, make noise, roam och sleep. Och det motsvarar alltså ålder, äter, sover, för odjur och strövar omkring, va? Okej. Okej då. Sleep. Ja, det brukar man ju. Jag gör som så här. Nu kommer jag symbolisera saker och ting som händer här med en utskrift i konsolfönstret. Det är så jag kommer väl att göra det här. Och när saker och ting sover så brukar det vara massa sätan, va? Som betyder att man sover. Jag har fått lära mig att man brukar låta så här tydligen när man käkar nom nom nom. Så där, för men okej då, då kan vi säga att alla djur har någon form av ålder. Alla djur har någon form av ålder. De äter och då låter de nom nom nom. Hur låter ett djur egentligen? Ja, ingen aning så. Hur låter jag, får det väl vara där då? Och sen så, och hur rör jag på mig då? Ja. Alla djur som sover, de låter på det här viset. En del med versaler, andra med gemener. Men okej, bra start. Eller hur? Vi ska ta och lägga till en new item i mitt fall här nu då, och kommer jag aldrig ihåg var den ligger någonstans. Så ett klassdiagram. Och sen så, vad ska vi ha för någonting? Jo, vi ska ha vårt djur här. Animal. Det ska vara vår klass här ju. Lysande. Och här ser vi då att vi har vår klass Animal, och den har ett birth date och sen så har den eat, make, noise, roam och sleep.
Bra. Så. Feline. Heter väl VB. Man först tar den, säger den så. CS. Den klarar inte av att göra det här grafiskt. Shit, alltså det här var mindre bra. Oj, då får jag ta och skriva en jäkla massa för hand. Det var hunddjur, canine det va? Och den ska ärva från animal. Så. Och feline, det var kattdjur. Och den ska ärva från animal. Så, och i klassdiagrammet kommer det där ju se ut såklart. På det där sättet nämligen att feline är från animal, ser vi här nu va? Och likadant med canine också, och vi sprutar väl på här. Typ i alla fall. Cat. Och cat, det var ju ett kattdjur. Och vi tar lion då. Och vi tar tiger. Och sen är det väl dags att kolla i klassdiagrammet så att det ser bra ut i alla fall. Oj då. Tiger har jag skulle ha tagit. Den har jag inte bytt på. Nu ska det väl gå lite bättre med Tiger. Nej men, med Lion. Nej. Vad har jag gjort för fel nu då? Tiger Lion. Har jag råkat namnge något på något tokigt sätt här? Thank you.
inte riktigt varför den beter sig som den gör, om jag ska välja. Varför i helsike kan jag inte få det att funka? Sorry för det här. Jag hade nämligen tänkt att jag skulle ha byggt det här grafiskt, för då kan man göra det lite snabbare. Men inte idag tydligen. Och den som återstår här nu då, det är ju sist men inte minst. Hippo, som ju ska ärva ifrån Animal. Där har vi ett klassdiagram med ett gäng klasser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 klasser blev det i slutändan, va? Och nu har vi ju hund och katt och allting sånt här. Och så kan vi ju nästan prova på faktiskt att skapa oss en hund här. För allt, alltså en hund, det är ju allt det som finns i de här. Från Animal, från Canine och från Dog. Så allt det som Animal kan, det kan ju Canine och det kan ju Dog. Så alla de här som är expanderade här nu, alla de tre, det är det som utgör klassen Dog, va? Så det betyder ju då att om det är som så att jag nu går in i program.cs här och sen så ska vi skapa en hund här nu då. Så kan jag såklart göra så. Och dog eat. En hund kan ju äta. Dog dot
Sen sover man väl kanske på maten också. Och när man har sovit på maten och vaknat, då kanske man får lite oljud, va? Det säger så i alla fall. Så stämmer det här nu då med att en hund kan allt det som ett djur kan? Vad var det för något ett djur kunde här beträffande eat, sleep och make noise? Då får vi gå in och titta i Animal och så får vi titta då på eat, nam, nom, nom. Det är det som borde komma ut, va? Och sen så skulle den sova och då ska man väl sova då, så då borde det skrivas ut en massa sätan. Och sen avslutningsvis make noise, hur låter jag, kommer det att skrivas ut, va? Okej. Då kör vi det här. Och det är exakt det som är det förväntade resultatet, det som skrivs ut här, va? Nämligen, där har vi nom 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 och sen snarkeriet och sen hur låter jag. Jättebra, förutom det där med hur låter jag. Det är ju en hund det här, så då ska väl hunden skälla, va? Men då får jag väl fixa till det då. Hur låter jag då? Det är vov, vov, om det är en svensk hund i alla fall, va? Vi tar och stänger det här fönstret. Och så kör vi det på nytt igen. Och det blir ju jättebra det här. Nom, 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 sätta, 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 sätta. Och sen vov, vov. Kanonbra. Vi fortsätter i våra vedomödor här. För nu har vi skapat en hund. Och nu är det dags att undersöka hur saker och ting går. När vi plockar in en katt i leken här också. Så då ska vi skapa en katt då. Och en katt, det är ju också ett djur, va? Och den ska väl göra allt det där som hunden gjorde, är väl tanken. Och sen så sov den lite grann. Och sen så födde den lite oljud, är tanken då. Och sen så kör vi det här, för har vi en hund och vi har en katt. Och vad får vi för resultat då? Jo, hunden säger ju nom nom nom, snark snark och sen vov vov. Och sen så kommer katten in och säger samma saker. Oh, det blir ju inte så bra när katten säger vov vov. Vet ni vad det är i det här fallet? Det är så dåligt så. Det är en katastrof. Så det funkar ju inte så bra egentligen att vi stoppar in vad en hund kan göra. Vad som är väldigt specifikt för hunden i basklassen Animal. För det är ju inte det som är gemensamt för alla djur, va? Det här är ju någonting som vi ska stoppa in i det som gör en hund till en hund. Nämligen i klassen hund. Så, och för all del även katten här nu då, så då får vi väl ta och göra det här då. Hur ska man göra det här då egentligen? Vi går väl in och tittar på Animal här, så kan vi då titta lite. Vi har just, det var just den där, ja. Den var inte så bra att det var vov vov, utan det, vi återställer det till det här, till hur låter jag istället. För det här är ju någonting som jag vill att det ska vara möjligt att klassen som ärver härifrån själv ska kunna bestämma hur den här ska se ut, den här metoden, om man nu önskar det. Men vi bara gör så här, tror jag faktiskt. Vi tar det i den här ordningen. Make noise där, så går vi väl in i hundens hundklassen här. Och sen så bara slänger vi in metoden här. Vov. Vov. Och sen spar vi det där på det här viset. Inga konstigheter så långt. Och sen så kör vi den där. Ja, då
Det var jättebra det här. Nom, nom, nom. Och så snark, snark, snapp, vov, vov. Nom, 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 sätta, sätta. Hur låter jag? Så bör man titta lite på varningar och sånt här som dyker upp. Dog dot make noise hides inherited member animal make noise. Use the new keyword if hiding was intended. Vad fasen betyder det här egentligen? New, fasen, det använder man ju när man ska skapa nya objekt. Mm. Inte bara i samband med att man ska skapa nya objekt uppenbarligen, utan tydligen när det är meningen att vi ska dölja någonting i en arvsstruktur på något sätt. Men jag tror att jag får ta och återkomma till det här med new, för ni inte mogna riktigt än. Utan det är ni först om någon halvtimme eller en timme eller två dagar eller en vecka kanske, när jag ska berätta det här vad det egentligen handlar om. Men jag ska ta och släcka den här varningen. Och det som jag måste på något sätt tala om här, om vi utgår från klassdiagrammet här. Det är att det är okej för klassen dog att köra över, så att säga. Den version av make noise som finns i basklassen. Så vi slipper det här felmeddelandet. Och det här har egentligen ytterst att göra faktiskt om någonting som heter polymorfism. Men det kommer jag till det begreppet också. Men för att jag ska tala om att det är okej att klasser som ärver från animal, att de själva gör en ny version av någonting, då måste jag förändra lite på den här. Jag måste tala om att den här är virtuell med hjälp av att reservera ordet virtual. För här talar jag om då att det är okej att du överskuggar den här. Skulle jag kompilera programmet på nytt här nu då, så vi kör det bara rakt upp och ner, så får vi se vad som händer. Det går jättebra att köra vilket fall som helst, och det är väl fortfarande som så att det inte är rätt i alla avseenden. Dog make noise hides inherited och så vidare, det är fortfarande det här bekymret. Men och det där har att göra med att jag har inte talat om på vilket sätt den här ska köras över, om det ska vara fullständigt eller delvis, håller jag på att säga. Genom att använda det reserverat override så talar jag om att okej, jag vet att det finns en metod som heter make noise i basklassen, jag vill ha min egen implementation av den. Och det här override kan jag så använda om det nu är som så att jag ska överskugga en metod som finns i en basklass och den metoden är virtuell, eller märkte med det reserverade ordet virtual. Och kör vi det här på nytt igen nu då. Så är det fortfarande så att vi får ut rätt sak för hunden. Vi får fortfarande ut hur låter jag för katten. Så det har liksom inte påverkat någonting egentligen, hur själva applikationen så den ser ut nu fungerar. Men som ni ser här nere, längst ner här, så har jag ingen error-flik längre. Eftersom nu är det inga fel eller varningar längre. Jag har överskuggat en metod som finns i en basklass, med andra ord. Okej då. Då ska vi göra likadant med katten. För vad säger katten? Inte säger den hur låter jag. Det vore ju en världssensation om det vore så, va? Utan den ska mjaua, får den väl göra på svenska då. Va? Då skriver jag det reserverade ordet override. Varför beter det sig inte som jag förväntar mig? Är det en skillnad? Tro. Ja, jag var tydligen tvungen att skriva lite mer än vad man var tidigare. Men då kan jag alltså överskugga metoden som finns i en basklass här, så kan den automatiskt här i Visual Studio 2017 åtminstone automatgenerera saker och ting som står här. Anledningen till att det är lite dovare, liksom dimmigare text här, det har att göra med ett tillägg som jag har som heter Resharper. För den här är onödig så som den står nu, eftersom den enda som den här gör här,
Base.makenoise, det anropar basklassversionen. Det är det som base.makenoise gör. Den anropar versionen av makenoise i basklassen. Hade vi bara, skulle det bara stått så här, så skulle den här metoden anropat sig själv. Gång på gång på gång, ända tills stacken skulle ta slut. Så det här är ju ett rekursivt anrop som jag har här, va? När jag bara skriver make noise. Metoden anropar sig själv. Skriver jag base dot, då är det inte den här make noisen i klassen cat som den anropas, utan det är alltså make noise som finns i basklassen animal som kommer anropas. Men det var inte det som jag vill göra, utan jag vill att den ska skriva ut miau miau, eller ja, beter sig lite annorlunda än man har gjort tidigare om åren. Spelar roll hur som helst. Det som jag har gjort här nu då, det är att klassen cat och klassen dog, båda två överskuggar varianten av make noise som finns, återfinns i basklassen animal, va? Eller ja, feline respektive canine egentligen, om man ska vara riktigt petig, eftersom det är där från cat respektive dog ärver ifrån, va? Men nu har vi fått hunden att skälla. Och jag har fått katten att jama. So far so good. En liten avslutande cliffhanger då. Tänkte jag skulle ta och lägga till en metod här. För jag menar, det här är ju rätt så repetitivt. Eat, sleep, make noise. Va? Eat, sleep, make noise. Do work får den väl heta. Dog. Dog. Det enda som jag har gjort här nu då, har brutit ut det här då, omstrukturerat koden och så flyttat ut det här eat, sleep och make noise i två metoder. Och det är helt okej att skriva det på det här viset med do work där, eftersom signaturerna är olika, va? Namnet på metoden do work, och sen så har vi namnet på, eller parametertypen som är dog respektive cat. Så det är helt ok att skriva på det här sättet. Och de låter ju såklart, va? På samma sätt fortfarande här då, vov och miau miau. Ja, men
det här är ju, bryter mot en princip som man skulle kunna kalla drive, don't repeat yourself, eftersom eat, sleep, make noise, hela den, just den sekvensen förekommer på, i två olika metoder. Skulle man på något sätt kunna skriva koden ungefär på det här sättet, så jag bara har en enda metod som jag kan anropa både för ett dog-objekt respektive ett cat-objekt. Som ni ser här nu så blev det ett rött streck under cat här nu då. Och det betyder helt enkelt att den kan ju inte göra om en katt till en hund. Surprise, surprise. Så därför så kan den inte anropa metoden do work och skicka med en katt. Frågan är bara, vad skulle vi kunna förändra här i för att detta ska vara möjligt? Och det får bli en liten cliffhanger och ni ska dricka kaffe i vanlig ordning. Eller? 10 minuter tar vi då bara. Vi skulle fortsätta här i vår lilla värld här med djur och arv och virtuella metoder och överskuggningar och allt möjligt sånt här. Och koder tror att lösa det här lilla bekymret som vi har här. Nämligen att vi kan inte anropa do work och skicka dit en referens till en katt. Hur skulle vi kunna fixa till det här utan att för den skull göra en ny do work och ha cat som en parameter? Borde man inte kunna ha ett mer generellt argument istället för dog dog och ta emot? Borde vi inte kunna ha ett mer generellt argument? Rätt tänkt, fel formulerat, så jag förstår inte. Ja, borde jag inte kunna ha mer generell parameter, objekt eller någonting sånt? Så skulle jag nog formulera det. Bra att du gjorde det. Ja, precis. För det är ju rätt intressant det där faktiskt med objekt. För den har vi ju inte berört idag, men det pratar vi om kanske ja, vid något annat tillfälle. För såklart så är vi ju... soppade till hela jäkla strukturen här. Såklart så är vi ju animal från objekt. Så med andra ord, en hund är ett objekt. Likväl som en katt är ett objekt, va? Så en bra tanke. Som inte orkade hela vägen fram. Nu såg ni här, nu går det jättebra att anropa do work och skicka med en referens till en hund. Respektive en referens till en katt, va? Men nu har vi bara initierat ytterligare problem i klassen som heter do work. Varför blir det så här, tror? Nu finns inte eat längre, nu finns inte sleep längre, nu finns inte make noise längre. Va? Det är bara en namngivningsgrej som... Okej, har vi en parameter av typen objekt, och kallar jag parametern obj. Varför blir det så här då? Varför blir det rött här? Får vi någon hjälp, tro? Object does not contain a definition for eat. Mm-hmm. Object does not contain a definition for sleep. Nej. Ska vi sätta en peng på att object does not contain a definition for make noise? Ja. De ligger på animal-klassen. För att de, eat, sleep och make noise, de finns ju skapade, deklarerade i
klassen som heter Animal och inte i Object. Objekten innehåller ju en hel del saker som equal, finalize, get hash code, get type name, wise clone, new, reference equals to string. Men det finns ju ingen eat, sleep, make noise här, utan den finns mycket riktigt i Animal fortfarande. Och det som vi har gjort här egentligen nu då, faktiskt, vi kan tänka så här, så får man väl fundera på, jag ska bara försöka plantera en metafor i huvudet på er, sen hur ni gör med den. Det. Så här kan jag liksom tänka i bilder, brukar jag göra. Dog, när jag skickar över det objektet härifrån och hit då, aha, okej. Dog här uppe, då har vi ett hundkoppel till vårt hund objekt, va? Och allting som en hund kan göra kan vi meddela via hundkopplet. Okej, men sen så överlåter vi det här hunden till vad då för någonting? Jo, ett objektkoppel. Och nu har vi tagit hunden via kopplet som är av typen objekt. Och det är bara de sakerna som objekt kan meddela hunden via kopplet som vi kan utföra. Och objekt har ingen kännedom om eat, sleep och make noise, så därför kan vi inte skicka de meddelandet till objektet. Så eat, sleep, make noise, de existerar inte i vår referensvariabel, därför kan vi inte beordra objektet att eat, sleep och make noise, även om objektet i sig skulle kunna känna till det här, va? För en hund är en hund, är en hund, ja. Och en hund kan äta, sova och föra oljud. Men vi meddelar objekten, vi skickar meddelande mer eller mindre till objekten via referensen, va? Och det är bara de meddelandena som referensvariablen känner till som vi kan skicka då. Så av den anledningen så funkar det inte så bra med objekt där, för den vet ju inte eat, sleep och make noise. Men animal gör. Och vad ska vi dra då för någon slutsats? Frågan är då om man kan använda animal. Frågan är då om man kan använda animal här då. För då animal känner ju till de här sakerna. Så animal tar vi väl och skriver där istället för att det ska bli extra tydligt vad det här rör sig om, va? Och nu försvinner ju det. Det röda under eat, sleep och make noise har försvunnit, så det här fungerar ju. Nu börjar det bli lite intressant det här faktiskt. Och det här grejerna som jag kommer att prata om nu, det är inte så svårt när jag pratar om dem. Om vi sätter etikett på de här sakerna som jag ska prata om, så blir det jättesvårt att fatta. Så därför säger jag inte det, vad det här kallas, det som vi ska prata och diskutera nu, utan ni ska ställa... Ni ska få en liten fråga. Vi ska förenkla den här do work rätt så mycket, tror jag. Ja, genom att lägga till en sats så att det blir enklare att följa exekveringen här, eller utskriften är det egentligen. Okej, då kommer vi, då skapar vi här inledningsvis vårt dog-objekt. Och cat-objekt, vi skickar hunden till do work, sen exekveras de här fyra satserna. Vad kommer att skrivas ut? Vi lämnar funktionen och sen så tar vi tag i cat-objektet, och cat-objektet ser till att de här fyra satserna körs. Vad skrivs ut? Nu ska ni inte få fundera så mycket längre på det här. Vad är det som skrivs ut av, vi tar den här, make noise, när vi skickar hit ett hundobjekt? Vad skrivs ut då? Svara bara spontant. Det som står i animal-klassen. Har vi några andra förslag? Hundklassens implementation, alltså hur låter jag, är det ena alternativet, för det är det som står i animal-klassen, va? Och sen så är det vovov, det som står i dog-klassen.
Tro att den kommer till hunden. Okej. Okay. Mm. Vad skrivs det här ut då? Kommer den att skriva ut för hunden respektive katten? Kommer det skrivas ut någonting där då? Och i så fall vad? Det som står i animal. Det som står i animal. Mm. Ska vi titta på vad det är, hur det ser ut här egentligen? Om det är som sa, jag vill bara köra det här nu för att visa er resultatet, för annars är det ingen mening med att fortsätta diskussionen om det som så att det beter sig på förväntat sätt eller att man måste lägga till någonting eller någonting sånt där. Alla överst har vi hunden, va? Och sen så har vi katten. Så eat och sleep, då körs metoden som finns i basklassen animal. Och sen vovovomjaomjao, det är alltså respektive metod som finns i respektive klass för cat och dog. Men vad gör console writer i det här fallet? Ett mellanrum mellan vovovonumnum. Ja, jag gjorde så bara för att det ska vara tydligare. Ja. Då säger vi så här då, jag uttrycker det här är starkt förenklat, men jag brukar tänka så här, eller jag har genom åren blivit vass att genom att uttrycka mig på det här sättet så blir det enklare för er student som inte riktigt hänger med på vad det här är för någonting, utan då säger jag bara så här, det är objektet som kör koden. Det är inte alls sant alltså, men det är objektet som bestämmer vilken kod det är som kommer exekveras. Nu ska jag inte säga Niklas namn här, så han blev utpekad och sa, men han föreslog ju att det skulle skrivas ut hur låter jag, det vill säga implementationen av make noise i basklassen då. Jag menar, det är en helt rimlig sätt att resonera på. Jag är jätteglad att det var någon som sa det. För då skulle jag inte haft tillfälle att göra en liten utläggning runt omkring det där, för det står ju animal här, då kan man ju tycka att då är det väl naturligt att det är den metoden i klassen animal som kommer exekveras. Men det är inte det. Det är inte alltså referensens typ som bestämmer, utan det är objektets typ som bestämmer. Polymorfism heter det här. Så, har ni hört det en gång? Det är det här det handlar om. Det är objekten som bestämmer vilken metod som ska exekveras. Det är inte referensen som gör det. Konstigare än så är inte polymorfism. Den här diskussionen är väldigt annorlunda, eller visst utsträckning annorlunda, när vi kommer till JavaScript-objekten som är där. För där kan vi ju kroka kod på kod direkt på objekten. Så är det ju inte i C#. Men motsvarande grejer finns väl ungefär där också. Jag menar, det är objekten som på något sätt styr vilken kod som kommer att exekveras, och inte referensen. I det här fallet typen som referensen har som bestämmer det. Ja, vi behåller det. Och hela den här grejen för att det här funkar på det här viset nu då. Det har att göra med att vi har just gjort den här till virtuell, va? Och att vi har meddelat att hunden överskuggar det här, va? Om vi har tagit bort virtuell från animal. Ja. Frågan är om vi har tagit bort virtuell från animal. Ja. Hade vi då kunnat köra koden Jag vill... fan också. Vi får nog ta nästa vecka i anspråk till det här exemplet också. Frågan gäller här vad som händer om man tar bort virtual. Då ställs vi inför det bekymret som vi hade initialt här innan jag skrev dit det här. Så det funkar inte. Och det har att göra med att tar jag bort den där...
Så man kan inte överskugga en medlem som inte är virtuell. Nej. Eller abstrakt. Som det står där, om man läser fullständiga medlemmar. Men ni vet inte vad abstrakt det är än så länge, så vi struntar i det. Men det är inte så att den ändå kommer skriva ut förlåt jag istället? Nej, för jag kan inte exekvera koden så som den ser ut nu. Nej. Det är liksom, det är ett fel, det är inte en varning, va? Nej. Så använder jag override så måste metoden här vara virtual. Eller någonting som heter abstract enligt felmeddelandet, men det kommer vi till vad det innebär. Men vi kan ju stanna kvar lite vid det här resonemanget då i alla fall, för om det nu är som så, ska vi se, vi tar katten och sen så tar vi bort den där. Jaha, sorry. Så att jag tänkte, jag fick inte ihop filmmeddelarna här. Så där. Och sen bygger vi det där på nytt. Jag kör ju inte, men nu fick vi en varning här. Då står det här inledande meddelandet som vi hade. Cat.makeNoise hides inheritant member animal make noise. To make the current member override that implementation, add the override keyword. Otherwise, add the new keyword. Mm-hmm. Override har vi kollat att det funkar, eller hur? Mm. Men det står att man kan använda new också. Vad innebär det för något? Ah, det var inga fel här. Vad händer då när vi skriver ut saker och ting? Fortfarande är det ju sådär som vi kör koden, va? Oopsan sa. Hunden som vi kör override på make noise, den skriver ut vov vov. Katten som vi skrev new på, den skriver ut hur låter jag. Då gör vi ett litet experiment här. För här nere så använder vi en animal-referens till ett kattobjekt. Och då skriver den ut hur låter jag. Om jag nu tar... Eller vi kan ju bara anropa katteriet. Ja. Cat.makeNoise. Så. Och sen så kör vi det här. Ska vi se hur ni kan hänga med på det här. För det här är inte lätt, kan jag säga. Så mycket. Men värre än så här blir det inte. Typ. För den här gången. Hunden låter vov vov. Sen så har vi ett animal-koppel till vår katt. Ja, precis som vi hade till hunden där. Den låter inte miau miau utan det låter hur låter jag. Sen så på rad 19 där, efter att jag anropat do work där, så skriver jag cat.makeNoise. Och det är den som vi ser precis ovanför press any key to continue. Där står det miau miau minsann. Jag brukar formulera mig på det här viset beträffande det här new jämfört med override. Eller override jämfört med new. Att new slår sönder polymorfismen. Då vet den inte, då bryr den sig inte om det är, om man skriver new där, att jag har ett animal-koppel. För då gör den det som står alltså i animal-klassen i det här fallet. Och den gör inte det som står i cat-klassen, för där står det new. Och den stoppar den här. Liksom, den letar inte vidare in i cat-klassen efter make noise, utan den stoppar där i och med att det står new där istället för override. Så new slår sönder polymorfismen, kan man säga. Ja. Varför skulle man vilja göra det? Ja, det kan väl komma till här nu, för det var nästa grej jag skulle ta upp. Hur många gånger i mitt liv har jag skrivit new via en metod? Lika många gånger som jag haft den här föreläsningen, skulle jag nog vilja säga. Aldrig annars, med andra ord, men konstruktionen finns där i alla fall. Jag har inte någon gång faktiskt råkat ut för att jag haft det behovet så som det här liksom erbjuder mig.
Okej, okay, kan jag verka fram något exempel där det är klockrent att man vill ha det på det här viset? Nej, inte det heller. Och jag har funderat. Men jag menar, så de som har skapat språket och hur det beter sig, de har insett eller tyckt i alla fall att det här behovet har funnits. Jag menar, det är ju ingenting som finns i språket som inte är omotiverat. Det är bara jag som inte är tillräckligt bevandrad för att kunna uttrycka det egentligen. Så, men som sagt, jag har inte råkat ut för det, men möjligheten finns i alla fall. Att man måste ha ett koppel av rätt slag till sitt objekt för att man verkligen ska köra den metoden som finns där. Ja, men det här var ju lite små intressant i alla fall. Eller är det bara jag som är nördig? Detaljer. Då ska vi gå vidare här i djurens värld, har jag tänkt mig. Och under pausen här, som jag bara tagit en kvart, för nu hann jag inte koda upp faktiskt det som jag ville koda upp, men spelar roll. Ska vi rikta in oss på en liten detalj. Jag tror vi tar och slaktar det här. Jag har introducerat begreppet polymorfism för i alla fall. Och kokat ner det där till att det är objektet som bestämmer vilken metod som kommer att exekveras så länge som vi inte använder new. När vi överskuggar eller inte överskuggar en virtuell metod. Men är det färdig den här nu då? Vad skrivs ut? Hur låter jag kommer alltså att skrivas ut. Hur är det sant? Ja, det står det, men om vi nu tänker på alltså, ja, ponera här nu att du får en fråga här nu, för nu ska du göra en fantastisk ny applikation och det var någon som något då tyckte att jag skulle ha en räv med här också, men det var för norskt. Men hur låter ett djur? Kan du säga det? Eller någon av er som kan säga hur låter djur? Det går inte. Det går inte. Om man pratar kalmaritiska. Så jag menar, vad sjutton ska det stå här då? En tom sträng. Alla djur är tysta. Eller tomma. Eller hur... Förlåt, en gång till. Överlåta det till arvsklassen. Jättebra. Definitivt rätt korrekt. Ja. Hänger det med på resonemanget? Vi kan inte låta animal bestämma det här. Hur den ska låta. Så då menar du i princip att ska vi ta bort den där metoden eller har några idéer? Ja, ta bort den. Vad blir det för effekt av det? Då måste vi skriva in det på två ställen. Vi kan inte ha det här med polymorfism. Det skiter sig kraftigt. Det vore ju jäkligt smutt. Private, okej. Okay. Då kan vi inte ärva härifrån och implementera den. Jag skulle vilja göra sådär. Jag vill bara tala om att ett djur ska ha den här metoden make noise. Men vi har ingen implementation av den. Vet ni vad den här metoden kommer att kallas då? Inte virtuell, utan det andra ordet som har förekommit. Abstract. Jag var bara tvungen att kolla vad filmmeddelandet var här. Så att det stämmer överens med det så jag ska säga härnäst. Okej, okay. Make noise då. Is abstract but is contained in a non-abstract class animal. Jaha.
okej då, vad kan det här vara struligt nu då? Jo, tillåter vi att instansiera objekt av typen animal och vi anropar make noise, vilken kod är det då som ska köras? Jag har ingen här som det står. Det står ju bara ett semikolon efteråt. Och grejen är här alltså att vi kan inte ha en abstrakt medlem i en konkret klass. En konkret klass, det är alltså en klass vi kan instansiera objekt ifrån. Vi kan inte ha det så här. Vi måste göra klassen abstrakt. Voilà. En klass som är abstrakt kan innehålla abstrakta medlemmar. Yes. Vi har uppnått det vi är ute efter. Nu blir det lite småintressant här igen då. Det blir inga problem med hela klassen då när man gör den till abstrakt. Repetera frågan en gång. Det blir alltså inga problem när man gör klassen till abstrakt. Det blir ingen problem om man gör klassen abstrakt beträffande de andra medlemmarna, metoderna som finns i klassen. Nej. Så om man tittar extra noggrant här nu i klassdiagrammet så ser ni att det är ingen heldragen linje längre runt animal här. Förutom att det står att det är en abstrakt klass också direkt under namnet där. Men när det är en sträckad linje runt omkring en klass så, där, så betyder den just att den är abstrakt. Det är skillnad från hippo, wolf, canine och feline där borta, va? De är konkreta klasser vi kan instansiera objekt av dem. Vi kan inte instansiera objekt ifrån klassen animal eftersom den är abstrakt. Den har ingen fullständig implementation beträffande samtliga medlemmar som finns i klassen. Av den anledningen här så får vi ett fel här nu då. Eftersom vi kan inte instansiera något objekt ifrån animal längre. Det står just precis där. Cannot create an instance of the abstract class. Och så finns något som heter interface. Det är bara massor med jord som dyker upp här. Det får vi se om vi kommer till idag. Men vi kan i alla fall inte instansiera objekt ifrån animal. Och det är ju skitbra. Eftersom inte vi vet hur ett djur låter så varför, då ska vi inte ha möjligheten att skapa objekt av djuret heller, va? Däremot så kan det vara helt okej så som vi gör här i animal. Nämligen att i övrigt samla den funktionalitet som är gemensam för alla djur och skriva implementationer för det. Vi vet bara inte hur djur låter, det är det enda. Och därför så har vi den medlemmen här som abstrakt. Okej då, vi har gjort den abstrakt. Vi kan inte skapa djur på det viset, men kan vi skapa en hund då? Det går jättebra. Vad kommer att skrivas ut nu då? Det är ingen kuggfråga. Vov, vov. Vad är det nu för något? Oj. Canine does not implement abstract member and will make noise. Feline och hippo. Oh, vad jobbigt det blev nu. Tydligen så måste alla nu implementera den här make noise-historien. Och med alla så menas just alla. Alla som på något sätt är ifrån animal och är en konkret typ måste implementera den klassen. Och då är det feline, canine och hippo som det är frågan om, va? Som är direkt ifrån animal. Okej. Det är dags att börja fundera lite närmare på det här då. Men alla djur har en ålder. Ingen snack om saken. Alla djur låter num num num. I alla fall i serietidningar eller andra sammanhang när de äter. Alla kan föra oljud men vi vet inte riktigt hur de låter, va? Så därför är vi tvungna att göra den abstrakt. Och sen så låter de ju snark i snark. Alltså alla djur sover. Sen är det bara frågan om hur rör djur på sig egentligen?
Det är ju klockrent för att vi ska även göra den här till en abstrakt medlem. Så det enda som vi har klassen animal till här nu då, det är verkligen samla det som är gemensamt för alla djur. Vi kan inte instansera objekt av det, men vi kan däremot samla kod på ett ställe som är gemensamt för alla djur som finns här på jorden, som finns med i vårt fantastiska klassdiagram här, va? Men kunde vi komma åt it från programmet då? Kunde vi fortfarande komma åt it från program? Ja, det kan vi göra. Ja, men jag menar, men du måste instansera en new dog. Eller bara new dog. Och jag kan göra det här genom att instansiera alltså objekt ifrån de konkreta klasserna. Nu kompilerar inte den här koden eftersom inte jag uppfyller det här att alla klasser har implementerat det här make noise, va? Så det var liksom kavla upp skjortärmarna här och börja fundera på hur saker och ting ska låta egentligen då ytterst. Vi tar väl en katt där och sen så tar vi en hund, var redan färdig. Hur låter kattdjur? Ingen aning, vet ni? Nej. Måste vi göra den abstrakt ju, såklart, självklart. Hippo. Hur låter en flodhäst, vet ni det? Det är det enda jag har hört. Det är någon plumsar omkring. Plims. Jag har ingen aning hur vad man säger att flodhästar låter. Jag vet inte varför jag tog med det i djuret. Men nu har jag gjort det en gång i tiden. Jaha. Just det. Jag har gjort en till abstrakt, va? Har jag inte det? Nu ser det ut som det ska göra här faktiskt. Nu kan vi börja diskutera saker och ting utifrån den här lilla bilden. Som ni ser här, jag hoppas att det framgår att make noise och roam här, de är kursiva, va? Medan de andra, de är inte kursiva. De som är kursiva här i klassdiagrammet, de är alltså abstrakta medlemmar. Så det betyder att alla konkreta klasser som ärver härifrån måste implementera åtminstone make noise och roam. Så om vi tittar på klassen hippo här nu då, så måste den implementera både make noise och roam, för annars så kommer inte saker och ting att fungera. Override roam då. Jag vet inte hur de rör på sig egentligen. Men därför så låter jag det bara stå där. Thrown new, not implemented exception. För då vet jag att jag måste implementera den här metoden om jag använder mig av det här objektet. Men jag vill att koden ska kompilera trots att jag inte vet hur en flodhäst rör på sig eller förflyttar sig eller någonting sånt där. Så därför låter jag det bara stå så här. Thrown new, not implemented exception. Koden kommer kompilera, men är det som så att jag använder mig av ett hippo-objekt, så kommer det där att medföra att ett undantag kastas om jag anropar metoden roam via hippo-objektet. Okej? Okay? Override make noise. Lion ryter. Ja, roligare så blir det inte för lejonen, tror jag. Make noise. Ja, tigern, jag vet inte vad de gör. Spinner möjligtvis då, eller? Ja. Thank you.
ylar, va? Så, har jag väl gjort allting, eller? Ja. Jag har gjort den här klassen abstrakt. Jag ska ta och göra även hunddjuren abstrakt. Och vi tittar väl på... klassdiagrammet så som det ser ut nu. Animal är en abstrakt klass. Feline är en abstrakt klass. Cane är en abstrakt klass. För vi kan inte säga rent generellt och allmänt hur kattdjur låter. Lika lite som vi kan säga hur djur låter, va? Vi kan inte heller säga liksom att ett hunddjur låter på ett specifikt sätt. Därför ska vi inte tillåta att man kan instansiera objekt ifrån feline respektive klassen canine heller, va? Eller hur? Och då löser vi det här precis på samma sätt som vi gjorde med animal, nämligen att vi gör dem abstrakta. Och en klass abstrakt så behöver det inte betyda att den implementerar metoder som är abstrakta i sin basklass. Det vill säga, canine behöver inte implementera make noise och roam. Eller feline behöver inte implementera make noise eller roam här. Eller. Men implementerar inte feline, make noise och roam eller canine, make noise och roam, så måste respektive klass här nu då. Implementera make noise och roam. Make noise görs samtliga klasser, va? Och hippo då som måste också se till att implementera roam då. Men kan vi på något sätt starkt förenkla säga någonting om hur hunddjur respektive kattdjur rör sig? Ja, vi kan ju starkt förenkla saker och ting bara för att det ska passa bra in i det här lilla exemplet, såklart. Och då skulle man ju kunna säga som så att kattdjur, de rör sig gärna ensamma, medan hunddjur, de rör sig gärna i grupper, va? Det är inte sant det här, men jag visste ju inte ens vilken ordning flodhästen tillhör, så där kan vi ta nya friheter så att det passar bra in här i vår objektorienterade värld, va? Så det jag ska ta och fixa till här nu då, det är så att koden kompilerar, för så som den är gjord nu då, så blir det ju fel då, eftersom cat, dog, lion, tiger och wolf inte implementera roam här, va? Och istället då för att tala om hur en tiger rör sig, hur ett lejon rör sig, hur en katt rör sig, hur en dog rör sig, hur en varg rör sig här också, så kan jag lyfta upp det som är gemensamt för dog och wolf och lägga det i canine, och det som är gemensamt för cat, lion och tiger kan jag lägga i feline, och i det här fallet så är det metoden roam. Strövar omkring i sin ensamhet. Sen ska jag göra likadant i klassen som heter canine, va? Som är hunddjureriet. Så nu har jag lagt till de två sakerna. Förut så fick jag felmeddelande på tiger, wolf, lion och dog och cat. När jag byggde det, och ska vi bygga det på nytt igen. Build succeeded, det är inga fel. Står det längst ner här till vänster. Och hur ser det ut här nu då? Jo, vi har en abstrakt basklass som är från objekt. Nu tar vi bort den där. Så vi slipper se den, för då har vi lite mer plats här också. Så har vi feline som är i sin tur från animal.
Feline är också abstrakt. Sen har vi tre konkreta klasser. De här konkreta klasserna implementerar faktiskt då Make Noise och Roam då. Via Feline respektive Make Noise i varje konkret klass här. Okej? Okay? Detsamma gäller K9 här respektive Dog och Wolf. Och effekten av det här nu då. Det är ju det att ett djur den kan äta. Och det här djuret kan röra på sig. Och är det här djuret en hund nu då. Så borde den här rimligtvis skriva ut då nam nam nam. För Eat och Roam stöver omkring i grupp. Och för Make Noise vov vov. Om det är en hund, eller hur? Stämmer va? Det är ju alltså hund, alltså dog-objektet som bestämmer vilken metod det är som ska köra så länge som vi kör med Virtual Lock Override. Och det har vi gjort genomgången det här nu då. Så nom nom nom, det är ju, kommer från implementationen i klassen Animal. Strövar omkring i grupp kommer från implementationen i klassen som heter K9. Och vov vov kommer från implementationen i klassen som heter Dog. Ska vi presentera lejonet då. Hur låter den där? Vad är det som kommer skriva ut där? Jo, it kommer skriva ut nom nom. Strövar omkring i sin ensamhet. Nästa på Roam, eftersom det är det som finns i Feline-klassen. Och Make Noise ryter, va? Han har väl skrivit, så det är väl det som borde skrivas ut. Och det är det som skrivs ut också. Vi började med en liten djurpark och sen så blev det det här klassdiagrammet med abstrakta klasser, abstrakta medlemmar, virtuella metoder. Metoder som är abstrakta också. Lite arv hit och dit och lite smått och gott. Vi har hunnit rätt så långt. Men det som ni ska komma ihåg alltså egentligen här när man tänker och funderar på det är objektet som bestämmer. Vilken metod det är som kommer att köras. Om inte new är inblandat i någon metod. Då behöver det inte vara så. Det är en hel del som jag behöver gå igenom. Fortsätta gå igenom. Runt omkring det här exemplet. Vi ska stoppa in människan i det här har jag tänkt mig också. Och en bil. Och de ska få föra oljud på något lämpligt sätt också. Men det tar mer än 2 minuter eller 3 att göra det. Så därför så tror jag vi tar och hejda oss för dagen. Och föreläsningen får helt enkelt fortsätta. Men ja, nästa tisdag måste det väl bli då. Jag för mig att det ligger en peering. Vänta, det är nästa vecka igen eller hur är det? Oh, jag kommer inte ihåg. Vi får titta på schemat. Ja, just det. Oh, vi ska ha gäster, ja. Det är Valborgsmässoafton. Det blir en föreläsning som definitivt kommer att sluta vid 12 då. Så mycket kan vi lova då. Men då fortsätter vi på det här exemplet och jobbar vidare på det. För så långt som jag har gjort det nu är det väl ungefär halvvägs in i det här repot som heter Second Zoo. Det är lite saker till att ta upp runt omkring det här. Men som sagt, vi fortsätter med exemplet på tisdag vid 10:00. Tack för idag.